han över där borta. Ja, vänta. Ja, men lägg ner den här backen. Ja. Jag mår inte bra. Lägg ner den här backen. Ja. Gå 5 meter bort. Ja, va? Backa 5 meter. Ja. Ja. Här, där. Nej, det står bra nu. Ja. Ja, inte bra. Har du några ID-kort? Va? Har du några ID-kort? Vad är det för dem? Ja, så ser jag vad fan det här ska bli. Du vet, jag gjorde det igår. Vad fan ska du in här och göra? Ja, ja. Ja, jag måste sova. Jag fick i mig lite för mycket. Ja, lägg ner ID-kort på backen. Ja, gick där borta. Det är bara lite party där. Men... vad vill du? Jag vill veta vem du är. Vad heter du? Tårtan. Den är inte igen. Tårtan, vet du. Ja, men lägg ner vapnen på backen. Ja, den gick ju där. Ja, men ID-kort menar jag. Ja. ID-kort. Ja. Jag har det någonstans. Tack. Här. Här är det. Det ska du veta. Här. Ja, lägg ner det på backen. Bakom. Nej, framför backen. Och så backar du 5 meter. Backen. Backa 5 meter. Det är bra snart. Ja, så ställer du dig på. Oj, oj, oj. Ja, det är kvar där. Lägg dig på magen. Oj, jag fick lite för mycket i mig. Lägg dig på magen, jag blåser skallen. Oh. Lägg ut hand på händerna som en liten fjäril. Så. Ja, det går, det är tårta. Ja, inget bra. Vad fan heter du då? Tårtan. Ja, vad heter du efternamn då? Ja, det vet jag. Vad heter du efternamn? Torneus. Torneus? Torneus heter det. Ja. Det är inte jag. Jag brukar inte vara så här, men det händer att jag råkar. Ja, men här står det i tårtan. Jag har hjälpt dem till tältet. Ja. Eller ja, till tältet kommer du inte. Vad tror du kaptenen säger nu då? Ja, det skiter jag. Jag tar upp vad heter det kortet och så. Var det rätt? Ja, du har rätt, ja. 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 Jag har hjälpt dem upp. Här. Du vet, din morsa och jag. Det skulle vara det. Jasse, ska du skjuta dig här? Vill ni dö, Tornéus? Nej. Nej, men gå in då för fan. Res du upp. Ja, det håller fan lika kvar.